Vad hade du gjort om dina aktier tappade 50 000 kronor i värde på 2 veckors tid? Det är precis vad som har hänt med mina Sinch-aktier. I min förra video så sa jag att jag kommer aldrig sälja mina Sinch-aktier. Och ja, det är ju lätt att vara efterklok. Men hade jag vetat att aktien skulle gå ner så mycket, hade jag inte sålt innan då? Jo, det hade jag nog gjort. Så i den här videon så jag vill bara liksom snacka lite med dig och dela mina tankar kring mina aktier i Sinch och de här 2 veckorna. Hur jag tänker och hur jag tänker kring min investering i Sinch. Många kanske säger nu när en aktie har gått ner så pass mycket, den har väl gått ner typ 15% nu. Att är det inte nu som du ska köpa aktier eftersom nu har den ju gått ner, nu har den dippat lite. Ska man inte köpa mer aktier då? Jo, det kan man absolut göra. Och det är jättesmart ifall man tror att den ska återhämta sig uppåt då. Problemet är att jag tycker att min investering är så pass stor nu så att jag vill inte köpa mer, utan vill jag köpa fler aktier så gör jag det i ett annat företag. Min snittinköpskurs ligger väl kring 500 kronor eller något sånt där, så jag ser faktiskt ingen vits med att köpa fler aktier just nu. Jag känner mig ganska trygg med min investering i Sinch och känner inte att jag behöver öka. Jag håller på att nysa nu. Oj. Och det är det här som är det fina med aktier och börsen och sånt, att det är så mycket som kan hända. Det kan gå upp väldigt mycket på kort tid och det kan gå ner väldigt mycket på kort tid. Och det är det som är det fina med aktier, tycker jag. Det är det som är det roliga. Du måste ha ett jäkla mentalt psyke för att klara av när det rör sig så mycket. Och speciellt när du kommer upp och har lite större summor placerade. Jag kommer ihåg när jag var kanske runt 20 när jag började och man såg att en aktie gick ner, att min investering gick ner typ 100 kronor eller 200 kronor, så fick jag panik. När man har lärt sig och när man har blivit mer erfaren så inser man att det går inte att hålla på så och köpa och sälja, utan det bästa är att ha en strategi innan du köper en aktie. Sen oavsett vad som händer så sitter du still eller du köper mer ifall det är så att det går ner väldigt mycket. Du måste ha en strategi. Och det jag helt enkelt kommer göra nu är att jag kommer sitta still. Jag kommer vänta. Jag kommer inte fokusera så mycket på det. Visst, om det skulle nysta upp sig att någonting kaosartat har hänt med företaget, givetvis, då kan jag omvärdera min strategi. Just nu så kommer jag bara sitta lugnt ner. Om man zoomar ut och tittar på kursen eller tittar på den här aktien, så har den gått upp så otroligt mycket på 12 månader. Typ 160% upp bara på ett år. Och då är det förståeligt med ett sånt här företag eller en sån här aktie som har gått upp så otroligt mycket. Det är förståeligt att det blir sådana prisrörelser. Alltså att aktien kan gå upp typ 5% på en dag eller ner 10% på en dag, som det hände då dagen efter att rapporten släpptes. Och vad som hände dagen efter, alltså idag, när jag spelar in det här, det är att det var en insider, alltså en som äger ganska mycket aktier i företaget, som satt i styrelsen, som sålde aktier. Sålde hälften av de aktier som han totalt ägde. Och det här är ju någonting som marknaden eller börsen ser som någonting negativt. Därför att om någon som är inifrån företaget och har insyn säljer, så kan ju marknaden tycka att det här är ju någonting snett, det är ju någonting fel på det här, det är ju någonting negativt. Men grejen är att det är ganska svårt när man är inne på ett företag att välja ett bra tillfälle att sälja sina aktier. Och han kanske har gjort en fin vinst och behöver pengar till någonting specifikt. Det vet man aldrig. Förändrar det min syn på företaget? Nej, det gör det inte. Jag tror att Sinch, som har avtal med de största techbolagen i världen, kommer fortsätta att öka, och det ser man. Deras tillväxt är underbar. Man ser hur graferna bara går bättre och bättre för varje år. Man säljer mer och man köper upp nya företag och annat. Jag tror att de har en ljus framtid framför sig. Problemet är bara att aktiepriset, eller då kursen, rör sig ganska mycket upp och ner. Och det här är någonting som jag är bekväm med, som jag klarar av. Men många andra, de kanske inte klarar av det här. Och då ska man inte vara inne i sådana här aktier. Man kanske inte ska ha aktier överhuvudtaget. Jag har fått frågor om till exempel, kommer aktien att vända? Men vad då vända? Den har ju gått upp 160% på ett år. Den har ju bara gått ner under några dagar.
Grejen är att om du handlar med aktier, då ska du inte få panik efter några dagar eller en vecka. Du måste liksom ha en strategi från början innan du köper aktierna. Och så måste du tänka liksom, okej, så här, ifall du köper aktier, då måste du tänka, hur länge ska jag äga den här aktien minst? Du kan inte köpa en aktie och sen efter 2 dagar så paniksäljer du den för att någonting händer. Om du gör det så är det förmodligen för att du köper skräpaktier på börsen som går upp 200% på en dag, och det är inte rimligt. Att en aktie går upp 2% eller 5% på en dag, det är rimligt. Eller ner 5%, det kan den göra ifall någonting dåligt händer. I det här fallet med Sinch så var det att rapporten kom in och folk förväntade sig lite mer än vad de faktiskt levererade. Och det är helt naturligt att ett företag kanske går ner 5-10% på en dag ifall det är någonting så extremt och aktien har gått upp 160% på ett år. Det är helt naturligt. Kommer jag sälja mina aktier? Nej, verkligen inte. Nej. Kommer jag köpa mer? Nej, verkligen inte. Men det är lite tråkigt när sånt här händer. Men det är som sagt bara tillfälligt värde. Det här är ju någonting som man inte ska stirra sig blind på. Just det här tillfälliga värdet, det spelar ju ändå ingen roll ifall du tror på företaget i framtiden. För det är ju det priserna på de här företagen, alltså värdet på de här bolagen, det är ju baserat på framtiden. Alltså vad händer sen? Inte vad som händer idag. Och det är det som har gjort att kursen har gått så himla bra det här senaste året. För att folk tror att företaget kommer gå ännu bättre i framtiden. Och då när de får en rapport som visar att det kanske inte går så bra som de förväntar sig, då går den ner. Det var lite om mina tankar kring Sinch och jag behåller mina aktier. Vad tycker du? Behåller du dina aktier? Vad tänker du? Skriv en kommentar. Tack så mycket för att du har tittat. Ha det gött. Ciao!